Hej alla! Jag skulle fan livesända, det gick åt helvete för att jag hade inte rätt uppladdning. Jag bor ju på landet. För jag ville ju köra livestream för det skulle kännas mer legit och äkta sådär. Men jag kollade ju upp hur gaminggrannar har gjort sånt och de har ju förinspelat sånt här innan då. Så jag hoppas att det här känns legit detta. Så jag har förberett lite här nu. Så jag ska ta kameran direkt till datorn då. Så häng med här nu. Ursäkta röran som sagt här. Så, nu är det lite... Fan, jag hade satt kameran så här för att det skulle bli smidigt. Det blir det ju fan inte. Ursäkta. Zoomar jag in lite här. Hoppas det syns nu. Lite glitchigt var detta såg jag, men ja. Och för att kontrollera så att alla namnen är med så kommer jag läsa upp de här. Ni ser ju kanske själva. Christer Johannesson, Henke, Ek80. Rastendo, Johan Strömberg, Robin Robin, Johan Renberg, Johan Dahlqvist, Herman von Roth, IR-Jonne, Simonov, Björnstugan, Fredrik Olsson, Fredrik Löfqvist, Robertsson, Henrik Ahlström, Alexander Janus, Amanda Ling, Rickard T. Hage, Johan Göransson, Marcus Nilsson, Robert Hellgren, Mr. N, Jack Lund, Fiddes, Emil Dahlqvist, Toys in a Childhood and Stewie. Jaha, som sagt, jag har dragit ut på hjulet så det ska ta 30 sekunder när jag klickar på det. Alla har fått en meme här som jag tyckte alla skulle få, så det blev lite personligt i alla fall. Så jag hoppas det här inte laggar eller går åt helvete nu så det blir fel. Men jag kommer klicka nu och jag avrundar så fort efteråt sen. Och den som vinner kan kontakta mig i PM så löser vi resten där. Lycka till nu alla, hoppas det blir spännande spel här nu. Så nu trycker jag. Ja, Fiddes. Grattis. Hör av dig PM och alla andra. Vi ses på Retromania. Tack för att ni var med och tävlade. Så ha det gött nu och skit på er. Hej då!